Vivian här. Jag ska visa dig lite i biblioteket idag. Biblioteket har du här ute i vänsterkanten. Det står visa bibliotek, ser du. Här har vi biblioteket och biblioteket består av två delar. Jag ska stänga det här två så blir det lite tydligare. Här står det först alla mina designer, så här många har jag totalt. Sen finns det en mapp här som heter Local User. Och sen när man trycker på den så öppnas det som finns i den. Det här är alltså vad som sparas i ditt bibliotek i datorn. Alltså i Studios bibliotek i datorn. Du kan ha en mapp som heter Library på din hårddisk också, men det är inte samma sak. Så det som ligger här under Local User, alltså under den här, du ser ut som en dator här. Det är vad som sparas bara i din dator. Och sen har du en som heter, moln här, ser du. Det är alltså en molntjänst eller en cloudtjänst. Den kallas för cloud. Nu har det ett kryss på den här därför att jag inte är inloggad. När man öppnar den här så ser du att det ligger massor med mappar här. Det är jag själv som har lagt till massor med mappar. När du först installerar det här så har du bara de här 4. Sen kan du lägga till olika typsnitt som du köper på Silhouette Store. Alltså inte det du hämtar från Dafont eller andra ställen. Så det här är bara det du hämtar från Silhouette. Sen har du Library, det är ju de vanliga biblioteksmapparna. Här stod det ett kryss på den, det betyder att det finns mer. Så när man öppnar den så finns det, har jag gjort massa mappar här. Och man kan även lägga mappar under mappar, ser du här. Många steg så neråt om man vill. Så man kan sortera upp ordentligt. Och sen kan man ju kalla de här mapparna vad man vill. Siffran här bredvid betyder antal filer som ligger i varje mapp. Så här bakgrunden och border här står det 7. Då kan du se här, trycker du på den så får du se i rutan bredvid här hur det ser ut. Och det som är grejen här med den här cloud, den är ju ganska ny. Det är att om du loggar in här så kan du så säkerhetskopieras det här till Silhouette server. Och då har du en backup, så om det händer någonting med din dator, att den kraschar eller någonting, eller att Studio slutar fungera eller vad det kan vara, så du får installera om, så ligger en kopia av alla dina filer på deras server, så det är bara att hämta in tillbaka igen. Det här, en fördel till med det här med att använda cloud, förutom att du har en gratis backup, det är att om du är på besök hos någon kompis eller om du har flera olika datorer, eller du har kanske både läsplatta och dator och mobil, som du kan ha Studio på alla de här 3 olika, så kan du komma åt alla dina filer från alla enheter, alltså upp till 5 olika enheter kan du ha till ett konto. Och för att logga in här nu så ser du står ett rött kryss på den här, det är för att jag inte är inloggad. Så man kan antingen högerklicka på den här, sign in, eller så kan man trycka här, sign in här uppe. Sen kan jag ta bort mig som användare eller lägga till någon. Man kan också vara fler. Om jag har en kompis på besök här så kan även den logga in här på min dator och komma åt sina filer. Och om inte du har det här molnet här så är det för att du inte har den senaste uppdateringen. Då kan du gå upp till hjälp.
Och så kan du kolla efter uppdateringar. Då måste du vara uppkopplad med internet naturligtvis. Och sen så går den ut och kollar. Här står det finns inga uppdateringar. Men om det står att det finns en uppdatering så kan du hämta den och så får du troligtvis hem det här. Om allt fungerar som det ska. Nu ska jag ta och logga in här så får du se vad som händer. Första gången du loggar in här så kan du få många sådana här rutor efter varandra. Där du får fylla i olika grejer och du har information och så vidare. Nu är det redan ifyllt här så jag behöver bara skriva i mitt lösenord. Så får vi se om den här är snäll idag. Sen kan du då flytta filer från det övre biblioteket och till det nedre biblioteket. Eller tvärtom, nerifrån här och upp hit. Och det kan du tänka på att det som finns här, det är ungefär som med din mail. Det är bara du som kommer åt ditt konto. Det är ingen annan som kan gå in på ditt konto även om det filerna ligger på din Silhouette-server. För du har ju ett konto med lösenord och det är bara du som ska kunna komma åt dina filer. I det här biblioteket kan du finns ju både allt det här som du har köpt från Silhouette Store och det du själv lägger till. Du kan också lägga alla dina egna filer här nere och så säkerhetskopiera filerna. Och om jag till exempel nu har en user design och har en fil kvar här som jag inte har flyttat, så kan jag flytta den till djur här. Så, där blev den blå. Så såg du att den andra från 30 till 31. Nu har den flyttats och den är bort därifrån. Och i min ljusdesign så finns det ingenting. När jag nu går till den här så stänger den igen så länge. När jag är inne på den här så kommer det även upp alternativ här uppe. Den första är ju bara uppdatera. Alltså kolla om det finns något nytt. Laddarna som ska laddas hem eller om det allt det här ska laddas ut till servern. Det här är mobilen. Eller läsplattan kanske. Här kan man då lägga till användare. Det är den här kompiskontot. Eller man kan ta bort någon. Jag kan ju lägga till en person här som kan logga in. Och sen när den har gått hem så kan jag bara ta minus och ta bort den personen igen. Man kan ju faktiskt vara fler på som använder samma dator också. Om man har fler i familjen till exempel. Om man har varsina grejer som man inte vill att allt ska blandas. Så här emellan så kan du också flytta filer. Och du kan lägga till filer. Och du kan göra mappar. Du kan ta bort mappar. Och du kan kalla mapparna precis vad du vill. Så att det blir enkelt för dig. Det som ligger i Recent Downloads här nu, det är sådana här filer som jag har fått gratis från Silhouette när jag köpt maskiner. Det här går inte att flytta ner hit, men det är för att alla finns redan här. Det är ju bara att hämta hem tillbaka om du skulle hända någonting. Du behöver inte köpa en gång till i så fall. Så sitter och gör backup.